Jordan Larsson, du har faktisk to andre navne også. Dem bruger du ikke, eller hør? Hvad er mine andre navn? Ja. Carl Henrik, eller hvad tænker du på? Ja. Men du hedder Jordan. Jeg hedder Jordan. Ja, det er stærkt. Carl efter min morfar, og Henrik efter min pappa. Jordan, i 19-22 er du i Sparta Moskva, spiller mere end 70 kampe. Det er en god tid. Du gør det godt. Så opstår hele situationen med Ukraine og Rusland. Hvordan oplever du det? Nej, men første tiden var jo veldig bra. Framforalt når træneren Tedesco kom ind. Det ændrede alt for os som lag og for mig som spillere. Så det var en veldig god tid. Sen er det klart at det var en veldig tråkig situation når Rusland invaderede Ukraina. Det var tufft for mig og min familj. Min son var 3 eller 4 måneder ved den tidpunkten. Og vi visste jo ikke hvad som skulle hende, om vi skulle komme derifrån, om det skulle hende någonting i Rusland. Det er klart at det var en urolig tid. Sen er det klart at det er ingenting at jämföra med det som de i Ukraina går igenom, absolut inte. Men det er klart at det var uroligt. Så kommer du til AIK og Schalke. Hvad er det for en tid? AIK var jo en tid der jeg havde ikke så mye alternativ at kunne gå någon annanstans än Sverige. Men det var en väldigt bra period för mig. Det var skönt att vara hemma i Sverige och jag spelade bra fotboll och det kändes väldigt bra. Och jag blev väldigt bra bemött av AIK-fansen och hela klubben, även om jag bara var där i 3 månader. Så det var en väldigt god tid. Sen var Schalke något helt annat. Jag pratade med tränaren och sportchefen och de sa att vi skulle spela fotboll från målvakten ända upp och att jag skulle spela som antingen en av 2 anfallare eller som en släpande anfallare nummer 10 beroende på vilket system vi skulle spela. Och sen spelade jag 3 matcher som vänsterytter, högerytter och vänsterytter. Sen var jag på bänken, tränaren roterade. Kort därefter fick han sparken för att vi fick inga resultat med oss. Då kom det in en ny tränare som i princip de sista 4 matcherna spelade bara med samma lag, ville safea. Sen hade jag ett bra snack med honom där han sa att han ville spela mig på kanten för att vi behövde min snabbhet. Och jag sa att jag spelar ju hellre kanten än att sitta på bänken. Det är klart att jag gör det. Men sen så på försäsongen så spelade jag nummer 8. Som 10, någon match på kant. Jag var fortfarande lite överallt. Och det känns inte riktigt som att de visste vart de skulle använda mig. Och sen är det ju så att Schalke var ju nykomlingar i Bundesliga. Det var väldigt mycket försvar. Det var väldigt få gånger där vi hade press på motståndarna och kunde spela fotboll. Utan det var väldigt mycket långbollar och väldigt mycket försvar och jobba hem. Så det blev ju inte riktigt som det hade kunnat bli. Och det är klart att det var tråkigt, men det var också lärorikt och jag lärde mig väldigt mycket och jag har bra relationer med folk inom klubben. Det är inte så att det är något illa med någon i klubben, det är bara att det funkade inte fotbollsmässigt för att jag var en annan fotbollsspelare, en annan typ än vad Schalke krävde, tror jag, för att det var väldigt mycket hårt arbete i försvaret och väldigt mycket långbollar och fysik, och även om jag kan jobba hårt i defensiven, om det såg man ju igår på det så mycket som jag sprang, så är det inte mina främsta kvaliteter. Så det blev inte rätt, helt enkelt. Hvordan är det som spelare att uppleva att du vill egentligen klubben och klubben vill dig och det går egentligen bra, men där är inte riktigt den riktiga plats? Hvordan? Nej, det är frustrerande såklart. Man vet ju vad man kan och man vill ju bidra. Men i slutändan, om det inte funkar så funkar det inte, och därför är jag väldigt glad över att vi kom fram till den här lösningen, att jag kunde komma hit, för att jag tror att FCK är en klubb som passar mig väldigt bra. Fotbollen vi spelar är i linje med hur jag ser på fotboll och också hur mina kvaliteter som spelare tror jag passar in också. Och sen har man ju följt FCK också väldigt länge, man har alltid vetat att det är en stor klubb i Skandinavien och att de har alltid varit ute i Champions League och slått som titlar i Danmark, så jag är otroligt glad att jag är här. Ja, du hörde ju om interessen från FCK allerede i sommar, så där blev det så Schalke, men hvordan blev det tøet upp igen? Hvordan kom det på banen igen? Det var nu mot slutet i fönstret som jag tror PC hörde av sig till min agent. Och sen därefter så pratade jag med Nestrup och vi hade ett bra samtal om
ja, lite om klubben och hur han såg mig i laget och så vidare. Och jag kände med situationen jag var i så kändes det bättre att komma iväg än att vara kvar i Schalke. Och jag är väldigt glad att jag är här idag. Och hur har det skiftet varit för dig? Det har varit snabbt, det har varit intensivt. Kom en dag och sen hade vi träningsmatchen mot Århus och sen nu träningsläger. Men ändå glad att det går fort. Jag gillar när det går fort. Och alla i laget och runt om i klubben, alla tränare och kitmans och alla i klubben har verkligen välkomnat mig. Och jag känner mig som en i gruppen redan. Och det har ju gått väldigt fort och det är väldigt kul. Sen på fotbollsplan tror jag bara att det handlar om att bygga relationer. Jag tror att jag ska lära känna mina medspelare och de ska lära känna mig. Och det är sånt som kommer med tiden. Jag tycker att stundtals är det bra, men det är klart att det kommer att bli bättre. Der er jo en særlig forhold i FC København til svenske spillere. Der vi har haft vældig mange gode svenske spillere. Der er en jeg har sagt kærlighedsrelation mellem København og de svenske spillere. Så har du tidligere også haft fokus på FC København og tænkt, at det var et sted, der måske kunne være noget for dig? Nej, men absolut. Jeg mener, det er klart, at man altid har følt det. Jeg mener, det fra Helsingborg er det jo bare en time i København, og man har jo altid på et eller andet sätt fået var medveten om hur det går för FCK. Liksom man tittar ju på Champions League, man ser dem där. Så det är klart att man alltid har följt det på något sätt. Så det är väldigt kul att vara här nu. Och nu ska du så bo i København. Jag vet inte, var bor du nu? Bor du på hotell? Har du fått ett stöd att bo? Jag bor på hotell. Jag vet att min blivande fru har varit och kollat på lite ställen. Så jag tror när jag kommer tillbaka kommer vi nog åka och titta på någonting till och sen så kommer vi bestämma oss. Men vi kommer bo i Köpenhamn. I stan eller lite utanför? Jag tror det var något på Frederiksberg som så fint ut. Så det kan bli Frederiksberg. Frederiksberg är gott och det är tätt på träningsanläggen. Precis. Vi vet ju att det är en köpsklausul i i kontrakten. Nu er du her, og vi håber alle, at det bliver godt. Men hvad skal der til, for at du siger, nu er det det, vi gør, jeg bliver? Ja, det er en bra fråga. Det er altid svårt at se ind i fremtiden, men mit første indtryk af klubben har været veldig bra. Og så længe det fortsætter at kännas bra, og klubben er nöjda med mig. For i slutändan er det jo op til klubben, om de utnyttjar klausulen eller inte. Det er økonomiske delar i det. Og beroende på hur jag presterar och så vidare. Men skulle klubben vara nöjda och jag var nöjd så ser jag alla möjligheter till att fortsätta. För att det är en väldigt bra plattform att vara i en så här stor klubb. Även om danska ligan inte är så högt rankad i världen så är FCK fortfarande någonting annat. Alltid ute i Champions League och slåss om titlar. Och det är ju i en sån miljö man vill vara i, eller jag vill vara i som spelare. Så vi får se i fremtiden helt enkelt, men det er klart, at det finns en chans for det. Nu er der under 2 uger til det går løs i Superligaen. Den 19. februar i Silkeborg, og sen en uge senere i Parken. Hvordan er din fornemmelse af Superligaen og de andre hold, de som ligger over og de som ligger lige under osv.? Altså mit forhold til dem? Ja, hvor meget ved du om de hold og om ligaen? Men Nordsjælland vet jeg alt. Det har väl varit ett lag som tar väldigt många unga spelare och spelar en viss typ av fotboll på konstgräs. Men ja, jag har inte superkoll, absolut inte. Men jag ska nog lära mig ett och annat om lagen. Men det är klart att man känner till Midtjylland och Nordsjöland. Silkeborg har inte så bra koll på, men jag har hört att de spelar väldigt bra på sitt konstgräs också. Men ja. När man spelar i FCK så är det ju mest FCK man ska fokusera på och se till att vinna så mycket som möjligt och slå som titel. Och det ser ut som om I har ett riktigt gott hold nu, en god trupp. I har det gott tillsammans och I ser starka ut. Det ser ut som om det kan bli gott. I har förstärkt jer offensivt. Det är jag personligt, det är också många andra där är riktigt glad för. Men stadigvæk är det de där förbannade 8 poäng upp. Men hvordan er din følelse? Hvordan er chancen for, at det skal gå? Nej, men jeg tror, så længe vi alle jobber hårdt og tror på det, og gør alt tilsammans med fansen, så klart, så tror jeg, at alting er muligt. Det er klart, at det ikke er enkelt. Det er jo 8 poäng. Det gælder, at vi tager alle vores poäng, og at Nordsjælland tapper poäng, så klart. Men jeg tror, det er absolut fullt muligt for os. Vi har en veldig bra trup, vi har en veldig bra sammenholdning.
Så jag tror absolut att det är möjligt. Det kommer vara svårt, men det är absolut möjligt. Och nu är det som sagt under 2 uger, där I har lige en generalprøve med lidt over en uge igen, og det er mod netop AK. Hvordan bliver det? Jeg forstår ikke rigtigt, hvad så. Den næste kampen? Ja, præcis, mod AK. Ja, præcis. Ja, hur kommer det at blive? Ja, nej, men det kommer bli kul. Nu spelar jag 90 senast, så jag hoppas att jag får spela. Som sagt, även om jag bara var där 3 månader så har jag jättebra relationer med alla i klubben. Och det hade varit extra kul att vinna mot AIK såklart. Tack ska du ha. Tack själv. Vem hade de högsta odds på FCK de sista 12 månader? Det var igen Unibet. We'll be right back.